iväg och åka skidor. Eller köpa skidor. Ja, nej, låna skidor. Kolla där, man åker sånt. Sara! Kolla, man åker sånt. Ser du spännande, Alexander? Ja. Daniel, vad tycker du om skidåkning? Jättetråkigt. Det är väldigt tristiga sak. Daniel tycker bara om tv och data. Jag inte alls. Jag gillar om fotboll, pingpong. Han gillar att åka snowboard. Det är det enda kan. Och så pulka! Ja, pulka är jätteroligt. Gillar du pulka, Emil? Ja. Bra. Har du gjort något pixie nu? Nej. Vad gör du för Alex och Daniel? Daniel vill inte vara med, men Alex går det bra för. Vad tyckte du om skidskolan? Bra, vi fick, alltså du, ni sa väl att ni hade stämt att jag skulle sova över. Eller för det var så, vet du det. Alltså om det var tråkigt, alltså vad ska jag säga? Om man inte gillar, och först som jag inte gillar att åka skidor, då blir det lite roligare nu. Men om man inte kämpar så är det tråkigt, som jag gjorde faktiskt först. Men sen när jag försökte så blev det roligare. Tråkigt. Men det bara var översjukt. Nej, det är roligare där borta med stavar. Är det tal? Nu ska jag åka. Tja. Hur går det för honom? Han är duktig faktiskt. Jätteduktig. Vi ska komma hit oftare. Visa nu. Jo! Gick det bra, Sara? Jag hälsade mamma.
gud vad roligt. Och jag älskar hela släkten och alla kompisar. Det här stället var det bästa stället i hela världen. Allt måste vara kallt. Även om det är minus 3-4 grader ute.